Uppgift nummer ett. Låt fx är lika med 4x minus 3x upphöjt till 2 och beräkna. Okej. Så har vi a här nu då. Vi har f av x är lika med 4x minus, eller subtrahera med 3x upphöjt till 2. Sen vi har f av 2. Som ni ser nu så pekar jag till den här. X och sen blev det 2. Det betyder vår x är 2. Så har vi 4 multiplicerar med 2. Subtraherar med 3 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Då har vi 8. Subtraherar med 3 multiplicerar med 4. Så har vi 3. Subtraherar 8 subtraherar med 12. Då har vi negativ 4. Ska vi titta på b? Så har vi f negativ 5. Det vill säga vår x är negativ 5. Så fortfarande 4 multiplicerar med negativ 5. Subtraherar med 3. Multiplicerar med negativ 5. Sätter i parentes upp till 2. Så har vi negativ 20. Subtraherar med 3, multiplicerar med negativ upphöjt till 2 är negativ 5, upphöjt till 2 är positiv 25. Så har vi negativ 20, subtraherar med 75. Så har vi negativ 95.